vad snygga ni är. Kom igen nu, pausa lite. Det här är så bra. Va? Ja, vad är ni? Det är incredible. Det är incredible. Incredible. Är det någon nya? Det menar alltså filmen Superhjältarna. Jag har aldrig sett den. Så du har lånat morsans fina balhandskar? Ja, han har latex. Det här ska vi behöva. Latexhandskar. Ni är på väg upp med ölen, killar. Ingen där nere sen. Nej. Ja. Ja, det är bra. Ta det lugnt. Ja, rädda någon. Och vi rädda någon här nere.